Hi, I'm Johan. Welcome to my channel. Today we are going to Trollhättan to watch some monster racing. It's not that far, maybe three and a half hour drive. But considering the gas prices now, I would really like you to subscribe to my channel, hit a like, maybe. Och racet är igång! Där hände någonting med Hillbillys. Han skulle dra på, men det gick inte så bra. Vad hände? Fruktansvärt sur. Men någonting hände. Det är inte speciellt kul om man får problem i första repan. Sporten var ju naturligtvis inte speciellt. Det var jeepar, skogsjeepar som kom till starten här. Skröt, där går det och iväg med dem. Ja, det var bandit. Mycket härligt turbo-tjut ifrån Tän. Den ryker om ett. Han vann ju sin klass i högsäter. Han är på hugget som vanligt. Han är körsugen, det märks. Nu kör vi! Det som lyckas bäst med det och få bilen att hålla som kommer att stå som segrare. Hanterar det bäst, det är lite knixigt. Kolla nu! Lyssna och njut!
Nicolas Hella, nu ska vi se. Och den har åka av här, oj, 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 där känns han. Ja. Full satsning. Sekunder och sekunder är det. Kom igen nu! Bandit drar iväg ordentligt här nu. Så här ska det se ut. Full satsning. Så, nu kör vi. Och Tessa drar iväg ordentligt här. Jajamensan. Ja, kolla vilket drag. Fantastiskt. Ja, han kör lugnt här, Koffe. Någonting mer, det är inte riktigt som det ska vara med hans bil. Men han ser till att få en tid. Mycket bra taktiskt. Mycket potential. Stod det med riktigt svanhoppar. Hoppar lite för mycket kanske. För att det skulle vara nyttigt för både tid och bil och alltihopa. Ja, lite mer balanserat nu. Ja, nu kommer han att putsa det med ett par sekunder. Jag är övertygad om. Som 81 så hade Crazy Cowboy och 668. Ganska lika här de här två bilarna. Niklas Abelsson. Ja, det är lite lugning här. Ja. Full satsning över hoppet. Han går fullt ner i satsning, verkligen. Bandit tar ledningen här. Ja, det är stabilt. Jimmy Hallberg stack i väg där. Ja. Oj, ja. Är det en lampa? Oj, ja.
satsas det något fruktansvärt. Per Arnebäck, vilken flygtur han får till. Come on. Kom igen nu. Ja, helt jäkbäng här nu med de här två. Och där blir det snabbt. Mattias Andersson tar hem det här lekande lätt. Någonting händer. Ja, inte bara en sjukstart. Som tar hem det här. Lampan, nu är det race. Oj, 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 oj. Andreas Jakobsson. Kom igen nu, Menes. Nu är det tid för dig. Någonting gick sönder med Thor, jag vet inte var, men tvärstopp blev det i alla fall. Vi säger en sekund va. Kom igen nu Andreas. Fullt beta. Kom igen nu. Ja, jättefin ripa han får till. 14.04 är att slå. Åh, jajamän. Ja, vi får bort gammelotsen. Hoppas det inte är något galet så att han inte kan fortsätta tävla alltså. Ja, Gretus, kom igen nu! Kom igen nu! Landning från bägge bilarna! Oj, vilken härlig flygtur, balanserad och fin flygtur också från Lotsen. Kevin Harrison och vi har även Koppi i mål här. Fick en lite... Nu, Niklas, kom igen nu! Full fart! På sidan. Ja, det är bra ut lite i stöckarna. Och vi räknar ner och starten är väl, kom igen nu! Det sa vi alldeles strax. Där har vi.
8 grader ner. Kom igen nu! Ja, det var kort. Han kommer inte längre än så. Så att han kommer i mål ordentligt. Det är inte gasa hårt alls, utan ta det lugnt på den. Jaha, här gasar vi ändå. Ja, det är riktigt. Dra en singelrepa precis som Stinger gjorde för att komma in i 8-bilarstegen. Så Mattias, lycka till. Kör lugnt och fint. Spara på grejerna. Inga dårhopp nu. Det vill vi inte veta av. Lugnt och fint. Så ja. Nu ser vi, klart för start och vi kör, kom igen nu! Ja, en lätt liten, han tappar allt! Frist, Raivond i sin underbara härliga mötter, kom igen nu! Och går lite stekast, men är lite före. Ja, nu kör vi! Lite lindrig för gammal lotsen. Då ser du att klarat upploppet där. Någonting händer med Hurricane. Vi får igång bilen så att du får fortsätta resa med den här underbara skapelsen. Vi har en reckless iväg, vi har grönt ljus. Hoppar på med galningen. Oj, oj, oj. Ja, jag rör sig så fint. En race på gång. Kom igen! Oj!
ja, vad händer här nu då? Piloten kan matcha den här goa bilen. Ja, det här får ta lite mot grepp om det här. Hoppa nu. Ta det lugnt bara. Ja, det är bra Jonas. Ta det lugnt och fint där nu. Kom igen, kom igen nu! Och bra, det var en jättestor ledning. Oj, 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 det är en enorma luftfäder tar Blackadder hela vägen fram till finalen i midsize-klassen. Ja, aspirant. Sicka galningar. Ja, så är det det när man kör som team. Johansson kan köra lugnt. Och det gör han jättegärna. Bilen är inte riktigt kurant. Men han kommer och kör med bilen. Det är jättebra. Det tycker vi om. Vi applåderar fram Filip Johansson till tredje priset i midsize idag. Och köra lite lugnt. Här kör vi! Kom igen nu! Någonting hände med Hyllbyllen, han hade ju greppet om den här finalen. Evin Harrison i segrare, underbara Jimmy Holmberg i test. Segrare vinnare i smallsize-klassen. Final i midsize-klassen. Eller har vi det? Kom igen nu! Vad händer, vad händer? Vinnare! Sjörövaren själv! Mr. Espen Lyggen! Det är sin Black Adder! Yeah.
Mellan Edvin och Peter naturligtvis. Där ska vi kramas. Jajamän. Lambo, Mats Johansson. Stort grattis. Publikens jubel. Och där har vi han, ja. Fick han sin pokal. Tvåa idag, kvalsnabbast var han, men han fick sista slagen, men han är glad ändå. Edvin Bergson i sin reckless! Han är nöjd, det här är en underbar kille, kör som han aldrig har gjort något annat i hela sitt liv. Segrare, vinnare i denna batalj. Nygift och fin är han med sin Anna. Sen en vecka tillbaka och så tar han hem segern här idag och visar show på slutet också med en härlig dunna. Stort härlig applåd till Peter Nyman i Tor!